Nu är det dags för mig att börja koffa. Vill ni vara med? Vi vill vara med. Det vi inte gör idag slipper vi om imorgon. Jag heter Putte Haugen. Putte Haugen är jag. Hej Madeleine! Smoking and King. Nej, jag kallar så Putte Fnask. Putte efter pappa. Jag får behålla min... Tack!